Tjena! I den här serien av videor tänkte jag gå igenom alla algoritmer på FreeCodeCamp och hur man kan lösa dem. Och jag kommer inte gå igenom dem i någon särskild ordning, utan det blir mer som dagen faller. Men för varje utmaning kommer jag först gå igenom lösningen i JavaScript och sen också i Python för att visa att olika språk är bra på olika saker. Och den heter Seek and Destroy och den handlar om att hitta det minsta heltalet som går att dela jämnt med båda numren i parametrarna. Så att om vi kollar på arrayen här så är det den vi ska kolla igenom. Och så ska vi kolla på 2 och 3 här. För det här är de vi ska kunna dela den här med. Vi ska alltså hitta det minsta heltalet som går att dela jämnt med båda numren i parametrarna. 2 och 3 ska vi alltså kunna dela det här numret jämnt med, eller tvärtom egentligen. Vi ska kunna dela det här med det som är i arrayen. Det här problemet är lite jobbigt att förstå, känner jag. Det är nästan det svåraste med den här. Eller näst svåraste, för man måste också använda the arguments object, och vad är det? Det kommer vi till strax. Men vad är det vi ska göra här? Vi ska få en array, det är den här som vi får, och så får vi ett eller två argument här också. Och vi ska ta bort alla element från den här arrayen som har samma värde som de här. Det är det vi ska göra. Det är liksom, det kan vara svårt, det kan vara lätt att förstå. Jag tycker att det kan vara lite krångligt i början att faktiskt fatta vad det är man ska göra. Men för att lösa den här så behöver vi inte jättemycket saker. Vi behöver förstå vad argument är. Vad är egentligen det här? Och argument är någonting som vi kan använda i JavaScript för att plocka in allting från den här. Oavsett vad det är. Så vi kan säga att vi har en array här, men vi har faktiskt två argument till som är här. Allt det här innefattas av det här R. Och vi kan faktiskt få in det genom att använda argument. Så vi kan säga att const args är, och så tar vi en array här och säger punkt, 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 argument. Då får vi med allting som är här. Oavsett vad det där är. Vi kan faktiskt köra en console.log på den där. Bara för att kolla på det. Nu kan vi se här nere att vi får allting. Nu ser vi inte riktigt vad som är vad här. Den här editorn är inte särskilt bra på just det. Men vi kan se att vi får med alltihop. Sen ska vi ha en till variabel här, eller konstant. Som heter removeLS. Eller removeElement ska vi ta. Och så säger vi det. Där ska vi ha args.slice 1 till args.length. Och det gör vi för att vi vet att det första argumentet här, det kommer alltid vara en array. Den är vi inte så intresserad av egentligen. Utan vi är intresserade av vad de här två är. Och då gör vi på det här sättet. Och sen säger vi helt enkelt att vi skulle kunna loopa igenom det här. Men det här är mycket, mycket enklare att bara läsa med en filterfunktion. Så vi kan säga return r.filter. Och så säger vi num. Och så säger vi egentligen return. Ups, så. Jag vill egentligen inte säga return för vi har en filfunktion, men vi gör ändå. Och om remove element inte innehåller num, vad nu num är, då skickar vi tillbaka. Och det här innebär då, det är ju förstås att om vi kollar på den här så letar vi efter vilka som är tvåor och treor. Så där har vi två och där har vi två. Ettorna är inte med här. Och därför vill vi skicka tillbaka ettorna. Så vi kommer skicka tillbaka två ettor här. Och det här är faktiskt allt vi behöver göra för den här. Det svåra i den här är bara att förstå hur man använder argument. Så vi kör den här. Så klarar vi den. Så allt vi behöver förstå är den här lilla grejen. Vad det är och hur man använder den. Det kallas i JavaScript en spread operator. Och det innebär helt enkelt att vi får alla element som finns i det här objektet. Och sen lägger vi det i en array här. För convenience egentligen. Vi måste
dock spara alla de här argumenten i en. Vi kan inte bara säga att vi vill ha bara de här två från början. Vi måste spara dem i den här konstanten först för att kunna säga att den här ska vi slicea bort det här från. Vi måste göra det i de där två stegen. Och där vet jag att det är en alternativposition 0. Det kan vi kolla i testen också, men det är liksom så det är, så vi behöver inte bry oss om det. Och sen filtrerar vi bara. Och för det här så måste vi förstås ha koll på filterfunktionen. Och vet inte hur den fungerar, så har jag en video på det. Men hur löser vi det här i Python då? Den är ungefär likadant faktiskt. Men så vitt jag vet så kan vi inte sätta R som parameter, utan vi behöver göra på ett lite annat sätt i Python där. Därför att Python fungerar på ett annat sätt. Så det vi gör är helt enkelt att vi säger att vi får definiera den här funktionen först, destroyer. Men istället för bara R här så säger vi R och args. För vi kan inte bara säga R. Vi skulle kunna säga bara args, tror jag. Men vi kan i alla fall säga att temp R här är lika med args. Vi skulle faktiskt kunna ta bort R. Vi behöver nog inte. Eller, nej, vi kör med den. Nu har vi bestämt. Kan jag både och den. Och sen behöver vi göra om den här lista först. Och sen kör vi filter. Python har också en filterfunktion. Men för att kunna använda filterfunktionen här så måste vi göra om det som vi ska filtrera till en lista först. Och sen kan vi filtrera det. En lista efteråt, ska vi säga. Sen kan vi filtrera det. Och då börjar den med lambda, som är ett keyword i Python. Så lambda num, num not in, temp r, r. Så. Jag ska inte ha skolan där. Den här funktionen är lite jobbig att förstå. Det är en Python-funktion. Det går att kolla upp i dokumentationen hur den faktiskt ska se ut. Jag tycker att JavaScript-versionen är mycket, mycket enklare att förstå. Men den här säger i princip samma sak som det. Så att den här delen, lambda num, det är samma sak som num här. Och här säger vi helt enkelt, om num inte finns i tempar, vad ska jag säga? Om den inte finns i tempar, det vill säga de här två, två och tre, det är där vi får ut genom temporen, genom args. Om de inte finns där och så kollar vi igenom arrayen samtidigt, det är lite jobbigt att förklara känner jag. Men samma sak som JavaScript, om de här två värdena inte stämmer överens med någonting i den här arrayen, då skickar vi tillbaka det, det vill säga de där två ettorna. Och då säger vi helt enkelt return new R. Och det kan vi gå och testa. Så vi kan helt enkelt säga print och så säger vi, ja, vi tar den där. Samma test som vi hade innan. Så print, sådär. Och så kör vi den. Och vi ska få tillbaka två ettor då. Och det får vi. Så att vi har en ganska ren lösning här ändå. Tack vare filterfunktionen. Både i Python och JavaScript. Men just att vi måste ta och göra om det här till en lista. Det är faktiskt så här, om vi inte gör om det här till en lista, då händer det lite andra grejer. Jag kan visa det på en gång. Då säger den filterobjekt. Det vill säga, då har vi filtrerat det vi vill filtrera, men vi ser inte riktigt vad det är. Och därför gör vi om det till en lista efteråt, för att vi ska veta vad det faktiskt är vad vi gjort. Men det var allt för den här videon. Så vi ses i nästa. Hej då!